God morgon allihopa och välkomna till en ny blogg. God morgon vovarna, hur mår ni? Alltså de är sjuka. Du, ibland tror jag att det är klart att de inte kan förstå allt hundarna. Men det är så fascinerande över när man säger vissa ord. Typ rut. Ska vi gå till stället? Du, då blir de helt exalterade. Eller när man säger någonting annat. Men sluta! Hallå, mina små gårdshundar. Ta det lugnt, de är så uttråkade. Det har varit så otroligt dåligt väder hela morgonen. Och det ser ut som det ska också bli lite dåligt nu också. Den här sommaren har inte levt upp till sina förväntningar. Men kom, kom, kom. Hej! Hej! Alltså det är så konstigt med dig, Rut, för att jag friserar dig och friserar dig och friserar dig och ändå så ser du ut som ett troll. Du, Blutan. Men jag och Chloe är på väg till stallet för att sköta den dagliga sysslan i stallet. Vi ska rida lite, vi ska fixa lite mat, göra lite hö och dona. Så det ska vara lite mysigt. Eller vi spenderar ju alltid i stallet, mer eller mindre, och allting där omkring. Men ja, jag trivs väldigt bra med det. Men nu så väntar vi bara på att Chloe ska byta om och sen till stallet. Men egentligen så kan jag ta det här redan nu, för att jag, alltså det här är så roligt. Jag fick en förfrågan att göra ett samarbete med spelet The Sims. Och nu är det så här, jag är 35 år gammal. Jag spelade The Sims när jag var typ 15. Kanske. Jag var nog ännu yngre. Alltså Sims, The Sims har ju funnits i så sjukt många år. Och jag har inte spelat det på ett par år. Men det har hänt så mycket. Och varför jag börjar prata om The Sims är för den här vloggen och den här videon är ett betalt samarbete med The Sims. Och det nya expansionspacket Häst Ranch. Alltså, som sagt, det har hänt så mycket, men det här är, jag har suttit och spelat det nu i ett par dagar för att liksom så här komma in i det igen, och jag är liksom, ja, det är så sjukt kul. Alltså jag har inte tagit med i närheten allt som finns, men det innebär är att man kan ha djur, man kan ha hästar, man kan liksom ha som en gård, man börjar ju från scratch och så jobbar sig framåt, men man kan liksom adoptera hästar, alltså shelter horse, alltså adoptera hästar som inte har någonstans att bo. Man kan köpa dyra hästar, billiga hästar. Man kan interaktion med andra djur. Precis typ som våran gård. Man köper liksom hagar och man köper hö och man pysslar och man lär känna djuren. Och alla hästar har liksom olika personligheter. Precis som våra. Så att när man köper en häst eller adopterar en häst, så står det så här vad de har för personlighet. Man kan köpa föl och det är så sjukt kul. Och om ni vill veta mer om det här så finns det länkar nere i beskrivningen. Men det som ni ska veta är att The Sims baspaketet är helt gratis att ladda ner till PC eller Mac, vilket jag gjorde då till våran PC. Och sen så kan man då köpa till de här expansionspacken som jag då rekommenderar nu, självklart den här hästgården. Jag kommer sitta här hur länge som helst. Men av det lilla jag har testat i spelet så är det otroligt roligt. Och lite det jag ska visa nu. In real life. Hur går det till när man tar hand om djur? Nej, skämt åsido. Men precis som det här The Sims-spelet så är det liksom lite våran vardag. Att ge dem hö. Att gå ut och rida. Att tävla. Att utvecklas. Men superkul. Och jag är så glad att jag får lov att spela Sims igen. För att det var typ 20 år sedan. Tänk att det har funnits så länge och att det har utvecklats och funnits kvar. Kommentera gärna om ni har spelat The Sims. Vilken typ av The Sims, men framförallt när spelar ni The Sims för första gången. Det vill jag veta. Men nu går det istället. Precis som i spelet så har ju hästarna då, många hästar springer fria. Men det finns också möjligheten till små hagar liksom. Med hästsäng och hö och vatten och sådär. Så här ser det ut hemma hos våra. Oj, host. Springer ni alldeles för fort? Gud vad det har regnat. Ja. Hej Puffin. Man kan också i spelet köpa hästar och då döper man dem till badfritt namn.
Det är också så att man kan ju uppgradera sig i själva spelet. Man kanske köper ett liksom mindre hus som man sen bygger ut. Men sen finns det ju liksom större hus också som man kan köpa och gå där. Och man kan liksom åka runt i olika hus och hälsa på och liksom, ja, men bekanta sig. Hej älskling, här kan ni komma in? Bekanta sig med liksom grannar och andra djur och olika hyggen. Precis som man kan inte. Så man kan bekanta sig med dig, Calypso. Det är så himla konstigt väder nu. För det är liksom regn och rusk. Och sen när det liksom regnet och rusket försvinner. Då kommer alla hemska flugor. Det gillar vi inte. Man kan ju också säga att det har hänt väldigt mycket med The Sims under alla dess år. Vilket är så himla kul att se. Men ändå så är det liksom det traditionella ändå kvar på ett sätt. Och just att man kan ha olika jobb. Och man kan liksom utvecklas som person och lära känna massa nya människor. Men just det här med hästgården var ju helt fenomenalt. Och jag var så glad när jag fick frågan att vi skulle testa det spelet. För det passar ju verkligen våran livsstil så mycket. Och det som är kul med Dolly då är ju faktiskt att hon ska få ett föl. Hon är konstaterad dräktig, så nästa år så kommer hon att förhoppningsvis om allt går vägen få ett litet föl. Så det passar ju bra i spelet då att man kanske ska köpa sig ett litet föl. Som kanske ser ut som henne. Och så har vi Mandy också, vår lilla gårdshund som går snik an hästarna. Jag tror inte ni ser henne nu, men ja, väldigt mysigt. Men nu ska jag och Chloe ut och rida och göra våra dagliga stallsysslor som jag nu har gjort hela förmiddagen på The Sims då istället. Men vi gör det in real life också. Och smussig. I alla fall där hon inte har täcke. Är du lite trött efter tävlingen också, Uffa? Oj, försiktigt, försiktigt, försiktigt. Oj, fick du ögonen? Hata när det hände. Det är väldigt viktigt att få hästgodis. Det säger, tycker ut med nams. Ja, men du kanske får dra på andra sidan. Dra så långt upp du kan på den sidan och så drar du andra sidan sen. Åh, är du trött, Uffen? Hittar du ett hål? Då tar du bara och höjer på andra sidan. Hon är ju så mycket mindre. Tror de varit lyckliga för att komma ut i hagen idag, eller? Så, nu ska vi göra lite mat till hästarna. Vad är det de får nu, Chloe? Nu får de mash. Mash, lite mash i botten. Och där fick Kalle sin mat. Då ska du ta Uffa och Dollan. Är det svårt att komma ihåg vad alla äter? Nej, jag tycker inte. Alltså, jag har gjort det ganska många gånger, så det, då är det lätt att komma ihåg. Ja. Så det räcker. Ja. Och så kan Dolly få lite av den också. Ja. Hon får ju blandad nu. Just det. Så, kan du ta lite ut av hennes där i också. Mm. Och där får Dollan sin. Och tjup. Så. Nu har de fått lite sån här. Efter tävling och B-vitamin. Ska vi ta lite sån också? Ja. Håll i den medan jag vrider. Ska jag rida här? I fast, eller fast i Calypsos. Så, då kan vi ta lite Uffa också. Alla får en sån här. Mm. Är det svårt tycker du att ta på träns? Nej, det är bara lite svårt för all hälsning. Sen kommer jag till vägen. Akta ögat där nu. Ta ner nosgrimman. Jo. Och så får vi så du inte får dem i ögat. Vad är viktigt att tänka på då när man sätter fast alla remmar och så? Att man inte klämmer dem och så att man sätter fast dem inte för hårt. Nej, precis. Det är så viktigt. Och så att man inte har så mycket smuts här, för då kan man skava. Ja. Jag menar att nosgrimman sitter löst. Mm.
Och snokrämmen sitter lös så att inte det är någonting som trycker. Ja, och när man putsar dem att man viktigt att man putsar den här så att den inte så skär. Ja, att det alltid är rent. Ja. Men hur ofta putsar vi då? Efter varje. Ja. Och det gör vi för att det ska hålla längre och vara fint och fräscht. För bara jag tänkte gå och lägga mig, ja. Ingen tänkte på mig. Ja. Så, är du klar? Ja. Wow! Det var första gången du gjorde det. Nej, jag jobbade upp i hagen också. Jaha, men jag har inte sett det. Nej, jag vet. Shit, vad duktig du är. Nej. Ja. Gospuffen. Skönt att skita ut så här efter man har tävlat. Ja. Så att man kan liksom skita ut. Varför gör man det? Varför skitar man ut? För att om man skitar ut på vägen och så kan man skita på hårt underlag istället för att föra i paddocken. Men vad är det som gör bra att skita på hårt underlag då? Det är så att lederna, för att varje gång man travar och galopperar så kommer ut underlag och tävlar och så. Ja. Ja. Och då så får de noll vätska. Ja. Och då är det bra att skita på hårt underlag. För då får du desto mer skita, desto mer vätska. Och desto hårdare leder och bättre leder på dem. Alltså det roliga är att du har liksom 100% rätt, Chloe. Vem har lärt dig allt det där? Nej, men alltså du sa bara ibland att du har sagt en gång att när man skiter på hårt underlag så får man bra leder. Ja. Och då så tänkte jag, Men Calypso, han förstår inte grejen. Va? Svintråkigt. Kom nu. Ja, men du har helt rätt i det, Chloe. Det är bra att skitta ut mycket. Det är därför vi skittar ut mer än vad vi rider i paddocken och rider på ängarna. Ja. Och det som också är bra, det är när vi rider mycket i skogen, för då får de lyfta på sina ben och så. Ja. Så att de får lyfta på sina ben. Så de... Ja. Stärka sina leder och haser och de små musklerna. Ja. Ja. Jaha, jag tänkte du skulle göra något roligt avsikt med jag. Jaha, okej. Okay. Du får slänga dig upp igen. Nej. Det var en rolig avsittning. Vad gör man nu då, Chloe, efter man har ridit? Borstar av henne. Borstar. Calypso, han vill ha en puss, han. Uffa vill helst kunna äta mat hon. Ja. Är det putsning nu då? Ja, och det är mycket smuts. Ja. Tänk att ändå putsar vi varje dag och ändå blir det smutsigt. Ja, men det är för att vi rider så mycket och vi rider så hårt. Och hästarna alltid är lite smutsiga kanske. Ja. Även fast vi borstar dem. Mm. Men det har ju gått in i alla små hårstrån. Så ligger det alltid lite kvar för det går inte bort allt. Även fast man inte ser det så blir det så. Men det är allt, det gör ju allt sånt här bruna som brukar också följa av sig. Mm. Så det är viktigt att man tvättar den för nästa gång man pussar så går allt bort. Mm. Eller då fastnar det igen. Ja. Så ja. Helt riktigt. Nu ska jag ge dem lite deras marsch. Calypso älskar sin marsch. Vad sa du? Och så brukar vi snurra tränset för så att inte handlar huller om buller. Ja. Det är viktigt. Bettet är det viktigaste utav hela tränset. Tvätta bettet? Ja, för annars får de massa skador. Det är ändå väldigt mycket som är kvar i svampen. Ja. Så, säger vi hej då för nu. Hon ligger hela huvudet på min axel när jag kramar henne. Hej då så länge, gumman. Ha så mycket. Nu går vi genom skogen hemma. Ja. Så vi åker upp och kollar på grisarna? Ja. Vi
Jag ska hålla bullen. Bullen, ska du kalla den det? Ja. För att jag ser det på färgen, för att han hade en prick på grissnorren. Grissnorren, sa du det? Ja, nej, grisknorren. Trynet, knorren är ju svansen. Aha. Trynet kallas ju näsan. Aha. Kolla på hon då. Var är det ut någonstans? Hej hon! Hon bara la till ruschen liksom. Hej då. Oj, vad mycket blåbär. Här får vi nästan plocka imorgon, Chloe. Jag har den här staden och den här skålen. Ja. När jag låg och plockade så kom det jättemycket. Gjorde ni det? Hallon också, det var jättemycket. Ja. Innan de vissnar. Ja. Gud, vad mycket blåbär. Vi kan göra det sen. Vi kan lite efter svamp också. Det kan vi göra. Ska du och jag och pappa gå ut och plocka svamp? Mm. Och blåbär. Och blåbär. Ja, det hade varit mysigt faktiskt. Jag tror det kommer jättemycket svamp i skogen nu. Kan vi äta svampmacka? Nej. Nej. Jag kan gärna äta en macka. Ja. Med falukorv, 2 falukorvar. Aha, och ägg. Och ägg. Var det gott eller? Ja. Det kallas äggamacka. Äggamacka. Eller så kallas det lastbilsmacka. Ja, den var väl jättegod. Och så lägger man den i kylen. Ja. Och så sätter man den. Och den var så god. Var den det? Mm. Ja. Jag måste kissa, ja. Så, på väg hem från stallet. Koka ägg, men vi ska först åka. Men som sagt, missa inte det här med The Sims. För det som är också att, som sagt, baspaketet är helt gratis att ladda ner. Jag lägger alla länkar och allting i beskrivningen. Och sen då så köper man till då expansionspack som man trivs med eller tycker om. Men, och det är ju inte bara hästar, det är ju liksom massa olika djur som man kan integrera med och liksom bygga upp sin lilla gård med allt vad det innebär. Med den, ja. Tror du man kan ha och spa? Tror du man kan ha? Tror du att man kan ha en sån på The Sims också? En liten spa-hörna. Sen är det också så i det här. Nej, Rut ska få en morot här som vi tvättar. Kommer det? Rut. What do you have in your mouth? Du kan få en rentvättad istället. Så. Jag lägger den här. Så kan. Men vet du vad, gå och ta dem som är rentvättade istället. Jag vill ha den här. Vår lilla gård med egenodlade morötter. Det är så söt i svängen bara. Ja, det är väldigt söt i svängen. Vi lägger dem här. Jag håller mig. Jag måste få lite vatten. Här har jag redan skördat. Väldigt goda. Mm. Ja, gå och ta. Man är sugen. Var den god? Mm. Kan jag få lite skåla? Du älskar morötter. Hon tog sen så gott. Jag vill inte gå i de här kärnorna. Jo, men vi ska bara upp och hälsa på grisarna. Jag går upp. Okej, okay, gör det fort då. Det är lite kul att du tror att du är en kanin. Mandy, vill du ha morot? Jag har inte riktigt förstått grejen. Rut, du har redan ätit. Nu kan Mandy få en morot med. Nej, men det som jag skulle säga med att alla hästar man skaffar sig då måste man ju ta hand om. Precis som man måste ta hand om sina simsgubbar eller personer. Så de har ju att de är trötta eller om de är hungriga eller om de vill leka eller om, ja men allmän. Rut, sluta gå själv. Du är på väg till morotslandet. Rut, kom här. Hoppi. Och också det som jag sa, att de har olika personligheter. Precis som hästar och djur i vanligt har olika personligheter. Så det är så coolt. Och jag har som sagt bara spelat det här i ett par dagar. För det släpptes nu 20 juli. Men det är sjukt kul. Och jag är verkligen glad över att börja spela Sims igen. Problemet är att jag kommer bli helt fast förmodligen. Men, nej. Kom, älsklingar! Hej. Kom idag! Pinglan! Hej! Hej! Vad du är snabb! Hej gubben!
underbar flock också. Hej pinglan! Hej gumman! Hej! Hej! Och dig Bob har jag inte sett på jättelänge nu. Alldeles topsig och damm. Det är svårt att se vad det blir för färg på dig om du blir helt enfärgad. Va? Hej gubben! Hej! Hej! Det är ingen fara. Nej, det verkar gå väldigt bra med dem. Ja, verkligen. Och du börjar tappa din sommarpäls nu. Hej! Det där boy, det är ju tjejer. Barbie girls. Verkligen. Man lägger ut Moa, eller? Om du får den heter en Amazona. Oj, såg du över den? Är det? Ja. Hon kom så här. Ja. Och sen bara... Skutt. Gud vad mycket Karl Johan svamp det var i skogen. Men de var helt bitna av någonting. Säkert av en mördarsnigel. Även i The Sims. Jag kommer prata mycket om The Sims. Men i det här expansionspacket hade även skog. Eller liksom. Mamma, du har inte tagit alla svampar på svaret. Nej, men, oj, känner du inte vad det är svamp? Det är jättemycket svamp. Men vi ska gå upp här till höger på en sväng. Vi ska gå till våra vanliga svampställen. Ska hitta svamp. Men det fanns även så man kan gå liksom i skogsområden. Mamma, vad är det? Ja, det är inte en sån. Oj! Vi plockar faktiskt bara kantareller. Men nu ser jag att det gått en häst här. Hoppas inte de har tagit våra svampar. Nå. De har inte en lilla svamp. Här. Oj! Här brukar det finnas. Men inte än, va? Jo, det är mamma. Är det där? Ha? Är det där en fikkantarell? Ja. Men du, här ser jag att det är på gång. Här. Nej, men den ska vi inte ha. Är det en fikkantarell? Ja, det är ingen riktig kantarell. Men däremot så vet jag, Chloe, att på andra... Ja, där var en. Det betyder att det är många här. Ja, du får ta påsen. Det är svamp. Visst luktar det svamp? Där var en svamp. Jag hoppas det inte är hål så... Oj, kolla här. Minisvampar och här. Det var en fågel. Det är många. Tassar du på? Nu är klockan snart 9 på kvällen. Eller den är 9, den är 9:15. Och vi är snart hemma igen. Vad är Rut? Jag tror att hon börjar springa här. Kanske. Det här kan vara. Ja. Det är det. Det är det. Okej, vad tycker du nu om kantarellmackan? Gott. Det är väldigt gott. Eller en backa så ska jag jobba. Men man vänjer sig lite med det. Men jag gillar som sagt de små svamparna bäst än de stora. Mm. Tidigare, de första svamparna som kommer. Den är godast. Mm. Mums, mums. Så, nu är det faktiskt dags att avsluta. Det blev så mörkt och man inser det nu att det börjar bli mörkare och mörkare. Som att vi går mot mörkare tider igen. Men klockan är 23 så det borde ju vara rimligtvis mörkt nu. Men som sagt, vill ni veta mer om The Sims och expansionspaketet så får ni gärna fråga. Jag har spelat det ett tag men jag är absolut inte färdig med det. Men jag kan svara på en del frågor. Men som sagt, all info ner i beskrivningen. Vill ni veta mer så är det bara att fråga. Annars testa. Och framförallt så är det kul att The Sims baspaket är helt gratis att ladda ner på PC eller Mac. Men även det var enkelt. Jag kan länka det också om det är så att ni är svårt att hitta. Men tack för att ni tittat. Glöm inte att tumma upp videon så ses vi snart igen. Puss och hej då!